Hej allesamman, välkomna till den skriveverkstan i vår 2020. På grund av skäl som ni alla vet så kan vi inte träffas fysiskt, utan vi gör det här på digitalt sätt istället. Och jag hoppas att ni har det bra, var ni än befinner er. Vi tänkte ge er lite inspiration, lite tankar och lite olika idéer under den här tiden som skriveverkstan pågår. Från den 23 april till den 4 juni. Ja, för min egen del så tänkte jag att när man är lite mer hemma, som man ju är i såna här tider med corona, så börjar man titta lite omkring sig i hemmet. En del städar garderober och jag började städa bokhyllan lite grann. Och hittade två böcker med kinesisk poesi som talade till mig. Och med tanke på att lite grann temat jag tänkte prata om översättningar, så kan man väl säga att de här böckerna som heter Jadeberget, den kom ut 1944. Det är en bok, kinesisk poesi från Tang-dynastin. Och det här är en fortsättning som heter Hägerboet, och Hägerboet kom 1950. Och översättare i bägge böckerna är Erik Blomberg. Erik Blomberg var ju en av våra största översättare som vi har haft i Sverige, och han har översatt poesi från många olika språk. Han översatte dock inte den kinesiska poesin direkt från kinesiska, utan han översatte ifrån engelska och franska, där det redan fanns översatt från kinesiska. Och den här poesin, den första boken, Jadeberget, som handlar om, eller som är poesi från en av Kinas så att säga höjdpunkter i den litterära eller poetiska, på den poetiska skalan, är ju då från ungefär 600-talet till 900-talet. Och den boken innefattar alltså bara poesi från den tidsperioden, medan Hägerboet innefattar kinesisk poesi ända ifrån ett par tusen år nästan före Kristus och fram lite senare. Det går inte att sammanfatta så mycket poesi i några ord, så jag ska inte ens försöka prata om det, men jag ska läsa några dikter, tänkte jag, som kanske kan vara till inspiration i alla fall. Jag tänkte börja med en ganska dyster dikt som är skrivet av en anonym författare. Lite oklart när, men i en lustig anteckning i bokens slut så står det, den är skriven omkring 124 år före Kristus. Omkring 124 år, det känns rätt specifikt i alla fall, men det är en anonym diktare. Och den handlar om ett krig och en borg, men man kan känna vissa saker utifrån den även idag i den här världen av corona. Jag ska läsa den. Den heter De kämpade söder om borgen. De kämpade söder om borgen. De stupade norr om vallen. De drunknade i myren. Deras kroppar blev föda åt kråkorna. Säg kråkorna att vi inte är rädda. Vi som stupade i träsket och inte kunde begravas. Kråkor, hur skulle vi kunna fly, undfly era näbbar? Vattnet var djupt och seven vid stranden mörk. Ryttarna stred och blev slagna. Deras hästar strövar gnäggande omkring. Vid bron stod fordon med ett hus. Vad är söder och vad är norr? Skörden blev aldrig bärgad. Hur kan vi då offra åt er? Ni tjänade troget er förste, ni kämpade förgäves. Jag tänker på er soldater, er insats ska inte förgetas. Om morgonen gick ni till striden, om kvällen kom ingen tillbaka. Den här dikten är ju någon sorts antikrigsdikt också, uppfattar jag den som, en sorts den totala meningslösheten i det här, som det innebär att strida för furstar som man
kanske inte ens tror på. Ingen kom tillbaka. Men den är ganska dyster, men den känns, ibland är det sånt som man kan ta till sig särskilt bra i dystra tider. Jag tänkte från den här Jadeberget, nej, Egelboet var det jag läste ur, jag måste hålla i sömmen. Läsa en dikt som är utav en som heter Lao Tzu. Och det här är väldigt länge sedan. Det här, jag är inte säker på, måste jag säga, när han levde riktigt, men gissningsvis 500 år före Kristus. Och den är lite kortare och lite mer filosofisk. En sorts dikt som man kan ta till sig om man i vilket om man än är i för skede av livet, även i sitt yrkesliv. Den högsta kunskapen, Lao Tzu. Utan att lämna dörren känner jag världen. Utan att öppna fönstret finner jag himlens väg. Den som går, ju mer han avlägsnar sig, desto mindre vet han. Den visar ju framsteg utan att vandra framåt, utan att handla, når han sitt mål. Som sagt, Erik Blomberg var en av de stora översättarna av de här böckerna. Kan ni förresten fråga efter på biblioteket? Det vore en skam om de inte finns där. Men han var en av de stora översättarna av de här böckerna. Översatt. Jag tror att det här var den stora introduktionen av kinesisk poesi på svenska. Och det betyder mycket för svenska författare, de här. Och jag, till exempel en sån som Harry Martinsson har ju tagit stora intryck av inte bara kinesisk poesi, men överhuvudtaget poesi från olika delar av världen som han har stött på och letat. Jag ska läsa en dikt till, och nu är vi framme vid just Tang-dynastin, och nu läser jag ju Jadeberget utav en poet som heter Lia Tuan Yan, tror jag. Jag är osäker på uttalet. Snö på floden heter dikten. 100 berg och ingen fågel. 1000 stigar och inte ett fotspår. En liten båt. En gammal man. Som fiskar på floden i den kalla snön. Som ni märker är ju här dikter med helt olika tilltag förstås. Det sträcker sig över perioder på tusentals år. Bara för att det kan vara lite förediskt det här när man tänker gammal kinesisk poesi. Att de på något sätt vore lika, men det är ju lika otänkbart som ja, i vilket kultursfär man än är med så långa tidsförlopp. Men som sagt, Tang-dynastins poesi är bekant för sin höga standard. Ibland pratar man att det kanske handlade mer om teman var ganska traditionella. Man pratar kanske mer om att man lyckades formfullända poesi på den tiden. Där har jag ingen aning om faktiskt. Och det är väldigt, väldigt svårt, vilket också Erik Blomberg skriver, att översätta den här poesin. Dels finns det rim på kinesiska som han utelämnar helt. Men också därför att det finns saker i den här världen som den kinesiska poesin utspelar sig som är lite som har betydelser som vi svårligen kan liksom förstå på ett bra sätt för att göra dikterna rättvisa. Men jag tycker Erik Blomberg har gjort ett otroligt jobb, fantastiskt faktiskt, för att ge dem en språkdräkt som är svensk och begriplig och ett tilltal som är väldigt vardagligt. Jag ska läsa den sista dikten här som är utav en som heter Shua Ku Ung Shu. Och den heter Till en vän på väg norrut efter upproret. I upprorstider kommer vi båda söderut och du går hemåt åt norr i frihet utan mig.
glöm mig mitt huvud som grånar här bland främlingar. Och du ser ut över de blåa bergen där hemma. Glöm mig mitt huvud som grånar här bland främlingar. Månen går ner bakom en förfallen fästning och lämnar kvar ett knipp och stjärnor över en gammal port. Frysande fåglar, vissnande gräs, vart jag vänder mitt öga. Ja, det var några lästips i coronatider och kanske några tankar på hur det är att översätta från ett så annorlunda språk som kinesiska. Men jag rekommenderar er verkligen att leta upp de här böckerna. Hägerboet, Jadeberget, kinesisk poesi översatta av Erik Blomberg. Ja, tack för mig. Hoppas vi ses snart på riktigt, inte bara via de digitala medierna. Hej då.